Den så kallade rullstolsmannen, eller Lars Wallin som han egentligen heter blåste Försäkringskassan på 13,5 miljoner kronor i handikapp och assistans. Han var med om en bilkrasch 2001, opererades och blev rullstolsbunden. Men allt visade sig vara fejk. När straffet skulle avtjänas lämnade han landet och flydde till Brasilien. Där greps han hösten 2014 och utlämnades till Sverige i slutet av förra året. Nu är storbedragaren tillbaka på svensk mark, enligt helagottland.se. De skriver att Lars Wallin varit i Kriminalvårdens förvar i Borås sen den 20 mars, och att han nu befinner sig på anstalten i Borås. Rullstolsmannens advokat Thomas Magnusson säger till Hela Gotland att han ska pröva om Lars Wallins straff kan kortas eftersom han satt i förvar i Brasilien. Han har nu ett år och fyra månader kvar av straffet och kan tidigast friges villkorligt den 10 januari 2017.